Nogger Black, Nogger Black in the building. M gear in the building. Yeah. It's over your there. Yeah. Version of auto so be spice man nine bar. Stans finnas det och det är inte aina. Röklammer på men jag störs det, jag pippande. Stora vita mån, ingen plan men jag flygandes. Ingen baksmälla bre, bakom bara finnare. Rulla upp, rulla runt, spliff, glida vidare. Minns du kampanjen, knark är bajs. Visst heroin och cola men braj är nice. Era barn är påtända, fortsätt att ignorera. Gröna påsen från systemet, number one bestseller. Yeah.